2.5 minutes, Mr. Federley. Tack fru talman. Jag ska börja med att säga att jag är väldigt glad att den här frågan har kommit så långt. Om några kollegor känner igen formuleringarna från jordbruksutskottet så beror det på att det är samma fråga som många av er skrev under strax innan sommaren och som vi nu äntligen har fått upp till debatt. Och jag är extra glad också att kammaren idag beslutar att föra en resolution till denna skriftliga fråga och denna debatt. Jag vill också tacka kommissionär Andriukaitis för ditt engagemang i frågorna och för att du också under ditt inledningsanförande här öppnade några vägar framåt som vi kommer att kunna diskutera också framöver. Jag vill hålla med kollegorna som har pratat innan att först behöver vi göra en ordentlig utvärdering av det som vi har haft i den tidigare strategin. Därefter så skulle jag vilja att vi gemensamt från kammaren kunde efterfråga en ny strategi för den kommande tiden. För precis som också kollega Nicholson sa så är det oerhört nödvändigt att vi tar det i ett paket, att vi har det balanserat och att vi också får det, vilket jag tycker är oerhört viktigt, i ett arbete som sker tillsammans med Europas bönder och inte att det blir ett arbete som är emot Europas bönder. Det är själva grundkärnan. Jag skulle också vilja se att vi i den strategin som ger oss ett bredare perspektiv och ett bredare spektrum av olika instrument att arbeta med också har en del som är att arbeta mot en gemensam djurskyddslagstiftning inom den europeiska unionen. Många gånger i den politiska debatten sägs det ju att vi har en gemensam jordbruksmarknad i den europeiska unionen och det har vi till stor del. Men det är också väldigt mycket nationella regleringar som skiljer sig åt. Vi kan se hur väldigt många olika direktiv har implementerats på väldigt olika sätt i de olika länderna. Om vi tar det som populärt i Sverige kallas för grisdirektivet till exempel, där vi fick 10 års implementeringsprocess från 2003 till 2013, så kan vi se i en undersökning från Svenska Lantbruksuniversitetet att det är fortfarande bara 8 av 28 länder som fullt ut har implementerat detta. Vi har också tidigare i den viktiga Animal Health Law kunnat slå samman sambandet mellan hur mycket antibiotika som vi använder i vår animalieproduktion med hur det också påverkar vår hälsa som människor. Här har vi en möjlighet att faktiskt få mer av Europa, bättre regler. Ett 30-tal lagstiftningar som har passerat den här kammaren är nog sannoliken inte så samstämmiga. Här har vi chansen att göra det bättre, enklare och få en bättre och fungerande inre marknad samtidigt som djuren i Europa får det betydligt bättre. Tack.